Toalettutrymmen är oftast både svårstädade och hårt smutsade. Inte sällan stänker urin ner på golvet och skapar illaluktande dofter på grund av de bakterier som frodas. Med Carmen Plus kan vi djuprengöra fogar och skrymslen och därmed få bort problemen med urindoften. Vi kommer även enkelt åt vid trånga ytor bakom till exempel toalettstolar. Genom att spraya av med ånga och eftertorka med trasa kan vi hålla en hög hygien med bakteriefritt resultat. Speglar och andra inredningsdetaljer rengörs snabbt med Carmen Plus och torkas av med en trasa. Kromade detaljer blir blanka och fina efter en behandling med ånga. Även skarvar kring kranar och avloppshål kan vara svåra att komma åt, men eftersom ångan fungerar som tryckluft. Borta. Borta. Borta.